Ers majestät, jag ber att få framföra Försvarsmaktens varma gratulationer på födelsedagen och hoppas att Ers majestät får en riktigt bra födelsedag på Stenhammar. Ers majestät kan vara trygg med att högvakten löser och fortsätter lösa sina bevakningsuppgifter på de kungliga slotten även under de här besvärliga tiderna. Vi får hoppas att den nuvarande situationen snart ska förändras till det bättre. Under mer normala förhållanden så skulle vi här idag haft glädjen att gratulera Ers majestät personligen i högvaktsflygen och tillsammans med allmänheten på Yttre Borggården här på Stockholms slott. Eftersom vi inte i dessa tider har den möjligheten så har vi valt att göra det på det här sättet istället. Vi tar till det digitala mediet och så att säga vara i tiden. Hjärtliga gratulationer på födelsedagen, Ers majestät. Ett fyrfaldigt leve för hans majestät konungen. Han leve! Ja, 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 ja. Lystring, ställ! Passa! Signal! Lystring, ställ!